Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video och den här videon blir en till video om glasögon. Jag ska berätta hur länge jag har haft glasögon nu. Jag ska berätta exakt hur länge jag har haft glasögon. I snart 4 års tid. Alltså guys, det är länge. Jag fick det år 2016. Och 2015 började jag märka att jag såg dåligt på långt håll. Och guys, jag kan säga att det var inte kul alls. Jag började till och med gråta när jag fick reda på det. Kommentera inte, det var ingenting att börja gråta om. Kommentera inte sånt dumt. Nej. Jag tyckte det var jättejobbigt för reda på att jag började se dåligt på långt håll. Det är tur att det finns, för nu har jag börjat vänja mig vid glasen otroligt mycket. Jag ser 100 gånger bättre. Och det är tur. Alltså om jag hade suttit... Om inte glasen fanns nu och jag såg dåligt på långt håll, hade jag fått kyssa jättemycket så här. Typ, ja. Jag hade glasen i snart 4 års tid. Det hade ju 3 år och 11 månaders tid typ nu. Snart. Jag vill egentligen kunna se bra, men jag kan inte för... Jag har 2,5 minus i något öga. Och sen 2... Jag tror jag har typ 2,2 minus i höga och 2,5 minus i det här. Inte bra. Jag vill inte ha minus. Jag har haft plus. Men nu har jag minus i ögonen. Det betyder minus. Om man har minus i ögonen betyder det att man är närsynt. Och det är inte så kul. Nej. Ni kan kommentera. Om ni som har glasögon kan ni kommentera hur länge ni har haft glasögon. Jag är snart i 4 års tid. Alltså det är sjukt länge för min del. Jag tycker det är lite funkt. Jag fick det när jag var typ 14. På slutet av 14 och så åldern fick jag. Och det känns för jävligt alltså. Jag tycker det är alldeles för tidigt för glasen när jag var 14. Jag kommer fortfarande ihåg att det var några tjejer som skrattade åt. Och för mig när jag fick glasen 2016 i september. Jag tyckte de var väldigt dumma som skrattade åt mig. Jag hade glasen. De borde skämmas. Mm, fast det var en av de tjejerna hade också glasen. Jag vet inte. Jag tycker den också ser lite konstigt ut i glasen. Men jag ska vara riktig här. Jag tyckte bara så. Vad är det för stil de har, tänkte jag. Och den andra tjejen. Nej, jag ska inte nämna vad de heter. Absolut inte. Jag har till och med glömt namnet på dem, så det är tur. Jag tyckte bara det var så dumt. Och så jag kände, tyckte jag också att det var dumt att de skrattade. Att det var mina första på glasen. Men jag bryr mig inte så mycket längre. Det är säkert någon som säger, du behöver inte bry dig. Nej, jag bara säger sådana här saker för att ni inte ska skriva hat. Ibland säger jag saker i förväg för att ni inte ska skriva hat. Så säger många redan. Ja, glasögon. Tänk inte på att ni vill ha glasögon. Njut när ni kan se. Jag njöt jättemycket när jag kunde se utan glasögon. Och jag ignorerade jättelänge i långt. I typ 2 års tid. Att inte ha glasögon. Försökte jag ignorera. Då lyssnade jag på musik från Club Penguin. Så här för att jag försökte undvika att jag inte ville ha glasögon. Till slut blev det jättejobbigt. En dag när vi hade typ skolresa eller någonting. Så fick jag reda på att jag skulle göra syntest i skolan. Och sen till slut märkte jag att jag såg dåligt på långt håll. Fast vi pratade om glasögon. Inte för att jag pratade om att jag bara... För jag pratade om det någon gång med någon som heter en lärare som jag kände... Jag ska inte nämna namnet på läraren. Från min förskola. Så pratade vi om man kunde ta på sig någon tröja med glasögon på. Det går faktiskt. Men sen fick jag höra att jag skulle... Om jag hade fått sämre syn. Och det hade jag tydligen. Så mådde jag inte så bra av det. Så jag ska inte säga att det är inte så speciellt kul att ha glasögon. Då har ni fått sett så här varje video. Det får ni inte. Det är så himla jobbigt. Det är tur. Jag har vant mig vid glasögonen. Så känns jag har vant mig vid de här jättelänge. Det här är de enda par glasögon jag har haft. Varenda dag. Hela tiden. De enda gånger jag inte har glasögon. Det är när jag sover. Simma. Duscha. Raka. Det är typ de enda gånger jag inte har glasögon. Annars har jag alltid. Det är tur att. För det annars blir det så att jag måste anstränga ögonen otroligt mycket. Jag får tryck i ögonen och det är ganska oskönt. Väldigt oskönt faktiskt. Men nu har jag liksom vant sig vid glaset. Liksom typ någonting som fattas för att jag ska kunna inte ha tryck eller ont i öronen. Ögonen. Jag får något tryck i ögonen när jag inte använder glasen. Det är ganska jobbigt. När jag tar på den försvinner trycket. Mm. Ja, så det är tur att det finns. Så det kan man vara glad över. Men man ska helst inte ha. Ni som inte har... Fortsätt njut nu när ni kan se. Jag kan säga, tänk inte på att ha. Njut när ni kan se. Ja.
Ja, jag vet att kanske ni tittar på mig. Jag vet att de är väldigt långa de här videorna. Jag har pratat om med glasögon nu senaste tiden. Men nu kanske det inte kommer sådana på länge. Jag vet inte. Jag kanske får nya glasögon till ett år. Nu till sommaren eller hösten. Vi får se guys. Då får se. Jag ska bara skaffa en sån med kanske pluppar på. För jag har fått höra att det ska sitta bättre. Vi får se guys. Vi ser den här saken. Då kommer jag visa om en video. Vi ska få nya glasögon. Kommer jag visa om en video. Det blir del nummer tre då. På att visa mina nya glasögon. Då säger jag bara gilla, kommentera, prenumerera. Och sätt på ringklockan och dela så missar ni alla säger och kommenterar. Om ni själv har glasögon eller det, om ni inte har. Jag känner många som inte har och känner jättemånga som har börjat få. För mycket datorskärm. Ja, vi hörs i nästa video. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.